Titta här, Dino. Titta. Dino's cave. Titta här, Dino. Titta. Dino's printer cave. Jag kommer skrika. Koka cave. Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i hundrade år. Jag viska ha leva, jag viska ha leva, jag viska ha leva ut i hundrade år. Grattis gubben, titta! Yeah, that's me done. Okay, go back to the ball now. Okay. Bra, jag säger mamma. Okej, vad är det här? Dino's first. Maskar här. Birthday.